Nej, jag gjorde det. Incest. En lek för hela familjen. Incest, en lek för hela familjen. Svartvit, vit. Ja, det är lite vit av... Jag tycker det är skönt. Då kan jag garantera, du tjatar inte mera. Men det är om du släpper röka mig, sätt du riktigt fram en farlig. Då kan jag garantera, du tjatar inte mera. Men det är om du släpper röka mig. Vi har alltså bästa billjudet på Power Big Meat vi har här varje år, har vi börjat med det. Och det innebär att vi torrgasar lite grann och ser hur sensuellt det är. Jag ska hålla mig vid sidan för jag blir döv igår här. Så alltså, det är alltså 8 liter potent Mopar Big Block. Okej, go. Let's go! Ja, det där är bra. Vi håller en bit ifrån för att gå, annars går slutsteget. Ja, det lät riktigt gött. Tack ska du ha, Pontus. Ja. Jag får ner din jävla...
Till höger och så går man till höger, då missar man det. Så går uppåt här och så tror jag det blir höger. Jag tyckte det var så jäkla förfint. You're around here, could you please come up here to let us talk to you for a bit? Christopher Dene. I'm not sure how the name is pronounced. But he was one of the judges yesterday, and so we'd like to talk to you, Fred. Okay, they're saying we have less than 50 pieces. Vi har 50 t-shirtar kvar, och det är ingen bull, det är så. Längst upp på bär, vill ni ha en, så gå upp, stick dem längst upp på fältet vid den röda ladan nu. Okej, mina herrar domare. Var har du tappen? Tack, jag ser att det finns en osämpande i den här.